välkomna ska ni vara till Fjällstugan där vi i detta första program kommer blicka tillbaka mot det som hände i Sölden. Vi kommer kolla läget bland de svenska åkarna och sen så har vi ett litet minitema. Hur lägger man upp en försäsong och givetvis så kommer vi blicka fram mot Levi och det ska jag göra tillsammans med Erik. Välkommen hit. Tack. Får väl betraktas som typ programledare men även lite mer kunnig än den här programledaren vad gäller alpint. Jag tror vi kommer hjälpas åt alldeles utmärkt. Ja. Det är bra. Härligt. Lisa här också. Välkommen hit. Tack. Och sen har vi Hans Olsson som är den enda svensken i världscupen. Eller som har tagit pallplats i världscupen i störtlopp. Ja, därför det är en smal ingång till mig. Vad har han gjort som ingen annan har gjort? Så det tar ett tag. Men jag hade rätt till slut, eller hur? Så är det. Vilka, kan du berätta om den dagen? Lake Louise 2008, sa Erik innan programmet. Så vet du hur han sa det. Datum, Erik? Ja, någonstans i november. 26 november skulle jag gissa. Det brukar vara där någonstans. Nej, men det var lite av ett väderrace så att säga. När man hade lite tur med vädret. Start nummer 3, sist in i topp 30. Lottat till nummer 3. Gjorde mitt livstävling där och överraskade av att jag låg tvåa till start nummer 86. En ung man som slog igenom det året som heter Carlo Janka startade. Mm-hmm. Så han petade ner mig till tredje plats då. Vad är det som gjorde att ni hamnade i fart? Alltså, om man ser liksom den historien vi har är ju teknik snarare än fart. Vad var det som gjorde att ni... Ja, för mig var det väl en, jag skulle inte säga tillfällighet. Jag var ändå topprankad på junior-VM i Maribor. När jag vann det så hade jag en österrikisk tränare. Varav han då förstod att det är störtlopp ut i världen som är det stora grejen. Liksom. Det är inte som Abfart. Precis, Abfart. Så han kastade ju in mig, för då fanns det som ingen Europacup-lag heller. Utan det var Järbyn som körde världscup. Och så jag plötsligt kastade han in mig i världscupen också. Jag hade ju inte sett de här backarna jag kom till. Utan det var ju som en chock. Liksom. Det tog en par år innan jag kom in i gamet. Så jag var ganska mycket yngre än de andra också. Så att det var liksom en rivstart som var ganska tuff, om jag ska säga. Blir du en chock för det också när du liksom ställdes för lite kraftigare berg? Ja, men jag tror också att jag blev lite inslängd sådär. Att åkte allt till en början och sen fick starta någon farttävling. Visste knappt så här, tyckte att skidorna inte ens svängde. Tyckte att typ höll på att ramla i starten för att de var så långa. Och så åkte jag bra och var snabb liksom. Och då tror jag folk liksom, men du är bra på det här, kör. Mm. Och så kom jag in på fart. Men nu är du skadad. Nu är jag skadad. Hur går rehab? Det går väldigt bra. Lite tråkigt just nu måste jag säga. Men det går jättebra. Knät är skitbra. Men det är svårt att infinna sig att vardagen är så himla annorlunda nu. Och så ändå pass tråkig mot för att vara ute. Alltså jag ville vara i Kopper och åka fart med. Liksom. Så att det är tråkigt men det går jättebra. Innan vi går in på Sölden så tänker jag också kring livet på Toren. Vi fick ju en inblick förra året lite grann om hur det är för er när ni är och tävlar. Högt och lågt, hur man tränar eller förbereder sig inför tävling eller stretching eller sådär. Och så var det för vissa visade hur man käkar gröt. Herregud, du anar inte hur omtalat det här är. Det är det sjukaste jag sett. Varför då? För det såg jätteäckligt ut. Kan du beskriva hur du gör din gröt? Jag äter ju stora mängder gröt varje morgon. Lite vatten, mycket havregryn liksom. Men du tar med egna ingredienser och kör? Ja, nej, men det behövs ju bara havregryn. Ja, men ändå. Slätgröt är inte så kul att käka. Jo, det är det. Ja, alltså jag älskar det. Den här är inte jag slät. Älskar. Den är inte. Nej, det här är som att äta. Det är en bizarr gröt. Ja, berätta mer liksom. Det är liksom nej, men nu ska jag berätta. Med lite vatten. Klassiskt på hotellet då liksom. När vi, mycket havregryn säkert. Jag måttar ju inte, men det är mycket. Mm. Jag tror att det är nog säkert 5 portioner kanske. Havregryn i med tevatten. Blandar runt lite salta som fan. Klart. Betoning stenhård det blir den ju då när man gör sådär. För att den kokas ju inte längre. Utan det är ju avrikt i vatten. Chup, chup. Banal om det är lite lyx. Men det har man inte alltid på Toren. Om jag skulle vara riktigt ärlig så hade jag svårt när jag, i samband med VM. När du kom och var lite förbannad efter någon vill insats. Vill du dra lite gröt? Så ville jag prata gröt. Men vågade inte nämna det. Det var liksom, ja, där har jag fattar inte vad det är att... Vad är det som säger, alltså vad är det som är så illa? Det är många som heter gröt. Dålig gröt det gör. Mm. Ja men vad? Nej men alltså du måste ju vad har du i din gröt som är så? Kardemumma, tärnade äpplen, banan, quinoa, russin. Alltså du måste ju göra en äppelpaj av den. Du kan ju inte äta liksom
Nej. Då är du ute på Vassbergs. Ja. I det här recept, läget liksom. Så är jag helt överens med ja, dig. Nej, men alltså, måste jag ändå säga. Ja. Plus att när jag var liten och hade hemkunskap, ja. Då sa min fröken att man äter också med ögonen. Och där är vi olika. Ja. Det är så roligt för Helena, då, min lagkamrat. Där är verkligen, hon gillar att lägga upp, det ska se fint ut. Tvärtom, det ska, allt ska ner bara. Ja, du blir ju ingen matinfluencer. Nej, där har jag inget hänt faktiskt. Skönt, ja, på ett sätt. Ska vi göra så att vi tar oss tillbaka till det som hände i Sölden? Årets första världscuptävling avgjordes i österrikiska Sölden, Erik. Och vad är det för ställe vi har att göra med? Det är ju det stället man börjar säsongen på, alltid, känns som. Och det är ju ett race som kommer för tidigt för många. Jag tycker alla man pratar med inför känner att så här, ja, det känns som att det är väldigt tidigt. Och jag tror inte någon med handen på hjärtat kan säga att de faktiskt är 100% redo. Och det som gör det utmanande är ju, det är kul för både damerna och tjejerna, damerna och herrarna, kör på samma ort. Och det är ju en lång brant och det är inte kanske det enklaste racet att börja just en säsong med tanke på att alla jagat snö under försäsongen. Alltid alltså, krångligt väder överlag för till bra träning och sen så ska de in i det här hanget. Jag vet också att det är kanske det brantaste hanget på damsidan men inte på här sidan. Men du har ju tävlat där. Hur är Sölden? Jag har startat. Jag tänkte säga, komma till det. Det är så här, man måste vara snäll emellanåt. Så att, ja. Så vi börjar med backen och sen fadäsen. Jag kommer ihåg vilket år. Inte tävling om ni inte är på högsta nivå. Backen är ju, alltså den är tuff. För det finns ju som ingen, den här branten är så lång. Det är ju som inte 5-6 svängar och så planar det ut lite grann. Utan det är bara, trycker på hela vägen. Nu kom ju inte jag dit, utan jag körde ju innan, men jag var ju där och besiktade i alla fall. Men det är ju en tuff backe, och som Erik säger, att det är ingen som är redo. För helt plötsligt så har du en åktid på 1,15 mot du har kört på glaciären på 50 sekunder. Liksom att belastningen blir så mycket högre, underlaget blir hårdare, allting nummerlapp, alltså du har race direkt. Allting blir helt plötsligt två nivå uppe. Liksom. Så att, och då ska vi säga det att det är utmanande hang och det är utmanande bansättningar när man har alla grejer med sig. Men det finns en del som väljer att köra utan stavar. Ja, så det var ju inte ett val jag gjorde, utan det här var ju faktiskt det året Leke hade bytt fjäder. De har ju så här klicksystem för stavarna. Så att de hade bytt fjäder på den här. Och sen var det startplattan som var någonting problem med. För jag var inte ensam. Kristoff Grobe från Österrike tappade en stav och Florian Eisel tappade två. Jag startade, jag tror jag hade nummer 70 eller 74. Nej, det är så 70. Ja, det är ju vackra bilder känner jag. Och jag står på start. Jag kommer ihåg att jag tänker så här, okej, kom igen Olsson, det här. Det kommer att bli tufft. Liksom. För Sölden är normalt sett ett ställe man inte kvalar med högt nummer. Men jag visste att 74, jag har kört bra på träning för jag hade ju kvalat åt med platsen. Så jag var i ganska bra form. Men så bara, när jag sticker iväg så bara känner jag så fastnar jag så här, klick, klick. Och så bara, kommer ut ur start så bara ser jag så här, jag har inga stavar. Så bara, nu blir det svårt. Så jag körde ju där första flacken och så en liten knäppa där. Men sen så, det var ju en väldigt billig urkörning innan branten då, var det ju tyvärr. Men alltså, nu återigen lekmannaperspektivet. Så här. Det är inte ofta man ser er jobba stavar så där liksom. Är det mest mentalt? Alltså, nej, det är balans. Klart att det stör till. Jättemycket alltså, balans. Allt. Man kan känna sig som en treåring och åka utan stavar. Ja. Så att, alltså, den här situationen, då är det ju så här. Du funderar, du garanterar 10 gånger. Ska jag vika av direkt eller ska jag fortsätta? Ja. Alltså, den här är ändå hoppfull. Mm. Det är ju gameface. Ja, men alltså, vad ska man göra? TV-filmar liksom. Man vet att det är fotografer på plats. Alltså om vi säger så här, världscup, du har ju inte en chans att göra något utan stavar. Alltså, absolut inte. Nej, och sen det som är, alltså om man ska jämföra med någonting, det är liksom som att det känselspröna lite grann i balansen. Ja. För du drar dem längs med snön, du känner underlaget. Alltså det påverkar extremt mycket mer, i alla fall för mig. Jättemycket, alltså jättemycket. Ja, så att det blir...
Det är ändå roligt, måste vara en rolig grej så här efteråt att sitta och snacka om att men fan, jag tryckte sölden utan stavar. Ja. Inte lika jag skulle kunna droppa den storyn att det bara finns bilder på det här då, men så var inte fallet. Jag körde ju ur då. Ja, men ändå du var... ändå skönt att säga att jag gått ner lite i vikt måste jag säga. Från den tiden. Ja, men det är ingen vacker. Nej, men det briller alltså med små. Ja, det kan vara. Det briller så och hjälmen är lite liten. Jag tänkte säga att det är muskler som ja, är lite, nej, men det är ju inte liksom bara magmuskler heller. Nej, men det hjälper nog lite lite ja. Tror jag. Det är skönt när han kämpar. Lyfter de sakerna så vi ser att han sitter och funderar. Ja, exakt. Ganska... Någon jag måste säga det. Det, liksom. Det är så ja, jag tänkte säga det också. Det var ju som sagt var tävlingarna i dagarna två på lördagen. Så var det damerna och Erik, det blev ju ett race som liksom inte såg komma. Hur spännande det var. Ja, det var ju... När Schifrin var väl egentligen den som alla väntade på i det första åket. Och någon stoppar ner det första åket och tänker att ja, det här blir ju svårt. Eller är det så här det ska se ut? Och sen då när Robinson, som man vet, jag vet att det, vissa snackar lite grann om henne innan, så här, men kanske hon kan vara topp 5. Och är hon topp 10 igen så är det bra. För hon avslutade säsongen i fjol men var tvåa i Soldeo. Mm. Och det var ju verkligen så här, den såg ingen komma. Och sen att hon ändå är med och nosar och tänker man så här, oh, det här, vi får se. Och sen då Tessa Worley, att hon ändå kan vara med och hota där. Men det var en fantastisk tävling. Och men det som har ändå kripit fram lite grann i efterhand. Både det att Robinson som hade bone bruise utan att egentligen veta om det. Hade väl ett fall där några dagar innan. Kände väl inte av det särskilt mycket. Men som nu inte ens kan köra Killington som är längre fram här om över 3 veckor. Att hon ändå lyckas göra den prestationen som 17-åring. Och klämma sin första WC är ju... galet. Ja, och sen så är det ju hur snabbt hon gör det. Det är ju 11:e försöket så tar hon sin första seger. Jag tror att Michaela Schifrin, det, ja, 21 stycken starter innan. Mm. Det är ju inte fyskam det heller. men det intressanta med Alice Robinson, det är ju att om man följer henne i sociala medier så tänker man att ja, det här är en vuxen kvinna som tävlar. Men så följer man det där. Det är ju barn typ så här. Hon gick ut plugget precis. Så det är alltså hon är så ung och ett sånt supertalang. Det är ju en av de största kanske man har sett alltså slå igenom på det här nivån. Vad har hon i åkningen som ni ser som imponerar? Finns det någonting att trycka på, peka på? Ja, för det är ju det jag tycker jag kan se i henne är ju att ofta så ser man ju, när det kommer upp lite yngre åkare så kan det oftast se att det är ju väldigt mycket energi. Men att de också kanske blir just straffade av sitt engagemang. Mm. De kan vara supersnabba till första splitten eller i två splittar. Men sen så skiner det alltså orutinen igenom. Och att det blir de här kostsamma misstagen de hamnar längre bak. Eller liksom att fysiken tryter. För jag menar, de andra har ju ganska många fler säsonger av alltså, bra fysträning. Men jag tyckte hon åkte alltså, engagerat och höll ju liksom tempot uppe hela vägen. Och det var ju noll nerver. Utan det var ju... Det var ju speciellt andra åk med tanke på hur underlaget blev när det verkligen blev varmt. Men likväl, hon håller ju jämna steg och ja, det är ju så imponerande orädd både mentalt att stå där två liksom bakom siffrorna och allting och vara i den sitsen. Och så bara gå ut och göra det här är ju liksom dels mentalt att våga göra det, men sen även mentalt fysiskt. Alltså modet hon har att dunka ner för Rättenbachglaciären som hon gör. Alltså det är ju brant, det är tufft. Det är ju... En jäkla styrka mentalt. Jag kan bara tänka mig andra åket. Hon har liksom Worley och Schifrin framför sig. Säkerligen förebilder och någonting man kollar på tv. Och så vet man att nu ska jag pejsa mot den här. Men första också, liksom, så här, hon kom två förra år. Jättemycket ögon på henne den här. Och det har gått så lång tid. Annat om, så det var ju sista racet. Om det hade varit race till, då hade man ändå känt in. Men... Det är liksom ett halvår däremellan som hon har fått hört mycket. Hon har tänkt mycket så här, var det en engångsföreteelse, inte... Jag tyckte första åket var minst lika häftigt att hon liksom kliver in där och bara... Och på ett ställe som Sölden, inte minst. Ja, det är exakt. Hur är Sölden som ställe att åka till? Är det bara den här glaciären? För jag vet att det är ganska jobbigt att ta sig upp till själva tävlingen, men vad är det för... Ja, jag gillar det. Jag tycker det här är en klassisk alpby liksom, med bra restauranger och barer för de som gillar det. Afterski har jag hört det bra. Ganska modernt. Men hon säger vad du vill. Nej, men bra träningsställe tycker jag. Ja. Man är ofta där och testar, framförallt som fartåk och testa skidor. Då, för de har bra ställe i skuggan där man helt kan ligga och testa fartskidor. Också.
Var där rätt mycket. Ja. Vi konstaterar alltså Alice Robinson etta, Shiffrin tvåa, Tessa Worley trea. Ska vi då samtidigt försöka sammanfatta svenska insatsen, damer? Ja, men bästa av svenskarna totalt sett blev ju Sara Hector. Hade ju faktiskt en potentiell chans att faktiskt kunna vara med och hota där i bland de finaste placeringarna. Tappade tillbaka lite grann där i andra åket och ska man inte tala för Saras vägnar bara det, men det blev lite speciellt race där i andra åket tyckte jag. Alltså det är ju de som låg, jag tror det var Tviberg och hjälp mig, Österrikerskan, var det Gritsch eller var det den andra? Ja, Gritsch. Som ju klättrade, jag tror var typ 20 och 23 placeringar. Behöver inte vara hela sanningen, men det är klart att det blev ett speciellt race i det andra. Men desto ännu starkare av de som höll sina positioner från det första. Men jag tycker Sara ändå så här, det är ju, hon hade ju ganska mycket anspänning upplevde jag innan tävlingen. Hon är ju en sån som åker med väldigt mycket känsla och väldigt mycket kraft och engagemang. Och det är klart att det var väl inte det andra åket hon hade hoppats på, men någonstans så... det är hennes race kommer nu. Jag tror att det måste vara... när vintersäsongen blir ännu kallare, lite svårare i det här, lite slashigare. Mm. Men får vi några klinker race när det verkligen är stenhårt, då tror jag definitivt att de kan vara med och fightas på allvar. Jag tycker jag ser, jämfört med fjol, tycker jag att det är en starkare mentalt Sara Hector också, inte minst. Om ni kollar på storslalom damer någon gång, spetsa öronen lite grann när Sara åker, för man hör henne prata och skrika rätt mycket i backen, vilket är väldigt roligt. Jag vill nästan tillägga, jag tycker ändå, för jag hade hört så mycket positivt om Sara inför, att hon var i bra form och tuff när det var svårt och allting, och Sölden tycker jag är så pass tuff, det skulle hon kunna utnyttja bättre, för jag tyckte hon såg lite försvarande ut, lite runt och lite så här. Jag håller med, jag är ju typ. Det syntes inte som att hon ville åka upp på pallen. Liksom. Hon ville att en topp 10 skulle vara skönt här nu. Bara inga misstag. Liksom, och så här. Det är lätt för mig att sitta i soffan här och förklara. Men hon har högre kapacitet, absolut. Jag tycker inte att hon... ska man använda ordet leverera eller vad ska man säga? Men alltså, hon fick inte... hon får inte ut allt kanske över det. Alltså... nej, det såg ut som hon åkte och funderade mycket på bara att göra ett okej resultat. Liksom. Och det håller inte. Så du har ju chansen att... okej, om jag tar mig ner nu, jag får topp 30 eller topp 20... det kommer betyda väldigt mycket för nästa tävling. Alltså där är min känsla att man bör vara lite mer liksom taktisk eller alltså räkna på de där poängen eller vad det kan ge längre fram för att komma upp. Ja, det där är så liksom svårt, för det är ju verkligen så. Det är ju viktiga poäng om man kör ur eller inte. Mm. Men samtidigt vet man att då hamnar man bara där kanske 20-30 istället för som... Tviberg kanske rullar upp på en sjätte plats om man verkligen går för det. Ja, så ser jag. Jag tycker lite grann så man ser Ylva och Monna och de här yngre tjejerna. Jag tycker, för som jag har sett dem åka skidor, de är bättre än vad de visar. För de åker och försvarar sin plats lite grann. De vet att jag vill komma in topp 30 och precis vara där bara så att få några poäng. Liksom så här. Det är ingen som går in och bara, nu kör vi bara full gas. Utan det är alltid lite bevakande och allting mot vad jag har sett dem prestera på andra tävlingar när det inte gäller lika mycket. Mm. Och det är svårt att säga hur man ska koppla bort det, men ibland kan det vara bra att få lite press på sig att nej, men nu vill vi se mer. Och då ställa ett litet ultimatum så att man får lite blåslampa i arslet liksom, att verkligen köra hårt. Det jag ska tillägga bara just det jag kom på det med Sara, det är ju också, det är ju inte optimalt när Bernadette där. Vi kommer in på det lite senare, men jag tror inte heller att med tanke på det Sara Hector skulle göra i andra åket där hon ändå kände att hon hade chans och så går Bernadette omkull och det blir liksom uppståndelse, det är helikoptrar som går in och det blir ett break på, ja det kändes ju som 10 minuter i alla fall, jag var på plats så jag har inte exakt klockan, men det kanske, och jag såg också direkt när de tog upp, när de sa att det var typ 40 sekunder kvar, då stod hon redo vid startgrinden och jag tror också att lite grann av anspänningen där. Jag tror för hon var nog jäkligt laddad och skulle in och kötta. Alltså inte försvara nog för att hon kan vara passiv i andra åket. Men jag tror också att hon var nog kanske lite överladdad där i andra och kanske inte den som hanterade bäst just i att vänta de där 10 minuter. För hon vill bara, eftersom hon åker ju mycket på engagemang. Jag tror att hon kanske brände lite grann av det där krutet som hon borde spara tillbaka. Men det är jäkligt svårt liksom. För som sagt, Sölden kommer tidigt och vill vi visa alla vad du har gjort, vad du kan. Det är ju en, precis, den är sjukt tidig och den ligger lite apart kan man tycka. Säsongen drar igång och sen stänger man ner säsongen och sen kommer Levi och sen så är det USA. Så att den känns ju lite konstigt som den ligger. Men det blev ju en jobbig dag för Bernadette Schild som drog korsbandet. Och någonstans kan jag känna när man sitter hemma och kollar att fan, vilken lång tid det tar innan någon kommer upp och hjälper dem när någon har gått i backen, men sen går det så fort. Mm. Det går fort ändå, men
Men vilken jobbig säsongstart för Österrike och för Bernadette. Det är väl, ja, du har ju korsband, det är väl hela det här året så, som hon är borta. All right, herrarna körde på söndagen och det blev ju en halvnorsk seger får man då säga, blir det väl. Panteros, är det mamma som är norska? Så att vi kan ju jobba in då. Norge var en del av Sverige en gång i tiden. Ja, vi kan jobba in en medalj här på, med Pentero. Men han har ju gått från klarhet till klarhet sen han formade sitt egna lag och verkligen har liksom bestämt sig för att göra en satsning. Men den som sticker ut är väl andra platsen här, va? Ja, lite det är, spånande. Det är, han var inte med i förhandssnacket, alltså Mathieu Fèvre, som blev två. Jag vet inte, jag tror Val d'Isère för typ 2 år sedan han var på pallen senast och var ju på väg ur topp 15. För jag har inte riktigt smält hos honom de sista, egentligen ja, men inte 2 säsonger, men inte helt ute och cyklar. Så att han kliver upp och blir tvåa är ju fruktansvärt starkt. Mm. Och sen har vi ju Mats Olsson som körde, vad säger ni om hans premiär? Första åket, fenomenalt, jättebra. Den Mats vi vill se liksom, i världscupen. Sen andra åket, lite grann den Mats som man ibland får se också tyvärr i andra åk där det blir lite avvaktande och sådär. På här, alltså det är så tunn luft, du har inte minsta marginal att ta det minsta lugnt eller ha något misstag eller någonting. Så att det, det är små marginaler, men det var väl inte det jag hade hoppats på i alla fall. Nej. Vi var givetvis på plats i Sölden och pratade lite grann med några av herrarna som tävlade. Vi tar och kollar på det. Ett litet snedsteg i andra åket och totalt en 17:e plats. Hur summerar du premiären i år? Nej, det var väl inte så bra. Jag väl sista åren har jag inte kört här, men då har jag haft bättre premiärer i alla fall. Och nu tillbaka i Sölden och ett sämre resultat. Så synd på att jag inte får till det riktigt i andra, tycker jag. Men ändå ett vasst första åk. Kan du ta med dig något från det tills, ja, i säsongen? Det är väl att jag fortfarande är bra att åka första åk och dålig åka andra. Så det är väl egentligen... det är ingen nyhet egentligen, men kan jag vara med bra i första framöver också så är det väl fan om jag inte ska få till ett bra resultat förr eller senare. Vad händer härnäst i herr Olssons planering? Vi går lussebullar i november. Framförallt känns det skönt att ha gjort premiären, att ha rivit av ett åk. Sen kanske det är inte optimalt att lägga sig på en innerskida på platten, men annars tyckte jag att det var delar som stämde riktigt bra. Men var det någon timme sen du gick i mål? Här bakom läktaren är det ganska bra stimmung. Hur förklarar du stämningen här för de som inte är på plats? Men det är sjukt härligt. Sölden är ett av mina favoritrace i GS. Det är, stämmer vädret så är det ju så sjukt härligt och det är sjukt mycket folk så det är väldigt kul. Vad händer härnäst i Kristoffers planering? Blir det hem till Boden och köra hårdträning för Levi där jag förhoppningsvis kommer prestera. Men du, då ses vi i Levi och kanske Boden till och med också. Ja, det gör vi. Men några bra partier tycker jag som jag fick med. Övre biten och slutet kändes riktigt bra och mitten kändes riktigt bedrövlig. Branten, så det är väl hem och träna lite brant nu. Ja, jag såg att du har stått här och analyserat dina tider ett par minuter. Vad tar du med dig till nästa tävling? Nej, men ändå... Farten är ju där på vissa partier, så det tar jag väl med mig. Och sen såklart att ta med att... måste jobba vidare på branten. Där är det inte tillräckligt bra nivå än. Vad händer här nästa i Mattias Rönngrens schema? Jag ska hem till Sverige. Första gången på en månad nu. Några dagar och sen är det lite oklart. Men nästa läge blir i Sverige. Gällivare eller Boden. Men du, då ses vi i Norrland då? Jajamän. Lite röster från Sölden, om ni bara ska summera de övriga svenska insatserna. Normalt sett så är det ju typ omöjligt med högt nummer i Sölden. Eftersom det är så brant och det blir som små ribbor i snön där. Så att det, man ska inte ha förväntningar på dem, men det är klart. Man har ju alltid drömförhoppningar på folk. Det såg ju faktiskt väldigt fint ut i år. Ja. Det är som du säger, det brukar vara väldigt tufft när det blir ribbigt så där brant i Sölden. Men jag tyckte faktiskt att det såg väldigt... fint ut. Också en säsongstart där vi inte såg Marcel Hirscher på till start. Han meddelade under sommaren att han lägger av. Är du förvånad över att han inte är med oss och tävlar? Egentligen inte. Det är ju såklart, det är ju supertråkigt att tappa en profil så stark som Hirscher, men å andra sidan kollar han ju som inte heller
haft något naturligt avbrott skademässigt. Jag menar, han bröt foten för något år sedan och sånt där, och hade väl ytterligare någon kanske för, jag tror 5-6 år sedan. Hade, men det är alltid han har aldrig missat en hel säsong. Mm. Så han kanske inte heller, han har ju varit grym sedan han var 10-11-12, som märkte att det här är liksom one of a kind. Så han har inte heller fått det här andningshålet att verkligen stanna upp och reflektera, utan jag tror att det har bara gått i ett från han var 10 tills han är nu 30. Och med tanke på att han ändå är den största stjärnan i nationalsporten i Österrike, det är nog svårt att föreställa sig om vilket liv det blir. Det är klart, det skadar ju inte att ha de där 68 WC-vinsterna. Nej, men alltså för mig då, som körde 155 världscuptävlingar och inte vann en enda, och så när jag ser hans resultat, han lägger av, tänker jag så här, men vad tänker han? Han måste ju fortsätta tills han blir 40, han kommer vinna allt. Men alltså jag tror att den mentala belastningen och gå igenom mediazonen med intervjuer och allting, alltså den uppståndelse han har runt sig i Österrike och i hela den här alltså världsliga cirkusen är ju, alltså vilken belastning. Och så samtidigt som han tränar och testar material och alltså han har ju dragit tungt lass, det har han gjort alltså. Vinner han inte så är det ett misslyckande. Ja. Bara den pressen i en sån här typ av sport, det är ju... Så roligt, för i Andorra under världscupfinalen, så när, liksom, när tävlingarna är över så kan ju åkarna och liksom, tränarna kosta på sig att kanske ta en annorlunda kväll än vad man brukar ha på toren. Lite mer avslappnat. Pröva afterski. Ja, det är som bra koll. Då sa de tydligen, så de andra, liksom, både dam och herr i österrikiska landslaget, var så här, okej, säsongen är över, vad skönt. Då har han svarat med, nu börjar nästa. Mm. Alltså direkt på. Ja. Så att han har under alla år haft egentligen fokuset på att aldrig liksom tillåta sig själv att slappna av och ta det lugnt, utan det har hela tiden varit på nästa säsong. Alltså, hur kan jag förbättra materialet? Vad kan jag skruva på träning och så vidare? Det är väl klart att så många år som han varit i topp, så är han ju liksom ingenting kvar att vinna. Mm. Är han bäst genom tiderna? Ja. Ingen snack om saken. Om jag säger att en del då också i liksom vill lyfta upp Axel Lund Svindal, som inte heller med oss, men hur står han sig i en ranking? Nej, det kanske klart, inte bäst, men han är en av de kanske bättre fartåkarna, men jag tycker Hirscher, efter allt han har gjort och i den konkurrensen han har gjort i en så väl utvecklad idrott, om vi nu ska dra parallella till Stenmark då, så tycker jag han är överlägset bäst. Och så om han drar då samtidigt också VM-medaljer och allting, för det finns ett rankingssystem, de räknar poäng på världscupsegrar, pallplatser och allting, och där är han ju överlägset etta på den här rankingen. Mm. Och också om man ser så här på skidåkningen han har visat upp på så många tävlingar. Alltså då är han, bäst. Jag tror det var förra året, va, i Adelboden, det andra åket när han bara slaktade rubbet, alltså världstoppen, det var något helt enormt. Men det är många tävlingar han har, alltså man har trott att, ja, men som Kristoffersen har kommit och bara, så bra. Mm. Och så har Hirscher bara kommit och krossat det, och man har trott att det går inte att åka så bra, men han har gjort det gång på gång. Väldigt rovdjur på skidor, liksom. Hemska. Hemsk. Men också omtyckt. Så trevlig, vet du. Och det är det som är så irriterande. Han är så här, han är good guy också. Ja, liksom. Och jag ska rätta mig, Alta Badia tror jag det var, okay. Storslalom, som var helt magiskt. Apropå bara fylla i hur trevlig han är, Schladming har ju vi varit i, och det är ju fullständigt galet. Mm. Han tar sig alltså tid och varken stå och skriver om autograferna liksom hur lång tid som helst. Som man säger, det här är mina fans och det är tack vare dem jag kan leva det här livet. Det är, han skulle med lätthet bara kunna vända på klacken och gå. Så att det är häftig idrottsman. Vonn då? Ingen mer Lindsey Vonn, det var ju redan vid VM, men hon är ju inte med nu. Har du varit en förebild när du har växt upp med tanke på att ni är inne i samma disciplin? Nej, det har det inte varit. Jag vet faktiskt inte varför. Det är många som, väldigt många som vill pusha på det och tror det. Men nej, jag vet inte. Jag tror att det är någonting med hennes personlighet som jag inte riktigt inspireras av. Okay. Nej, jag fattar. Ja. Eller inte. Det är bra att hitta ditt sätt att hitta idoler och förebilder. Men tråkigt såklart, en viktig profil för touren. Ja, verkligen, det är ju... Även om kanske inte i det här fina sällskapet, såklart, 82 världscupvinsterna, det är ju svårt att diskutera bort dem på något sätt. Och med tanke på det hon gör i Åre är ju bland det sjukaste jag någonsin sett. Ja. När hon först ska krascha, så illa också. Ja, det var liksom, men det är så Lindsey Vonn att göra sådär också. Ja, och man tänker så här,
alltså vilket antiklimax det här blir liksom. Mm. Hon har liksom redan sagt hej då i Cortina en gång och det är tårar och man tänker så här, oh shit, ja, det var ju, hon är ju som fyra ifrån Stenis. Alltså hon har ju inom räckhåll och just den, tack många skruvar hon har haft i sin kropp under alla år. Mm. Och så slutar det så här med att hon ligger i nätet i Åre och man tänker så här, ja det var det. Och sen upp och start och toppmedalj. Ja. Jag är hänförd över att det är en så här möjligt. Vi gör så att vi lämnar de internationella stjärnorna och så tar vi oss an en liten svensk koll. Erik, du som är ganska nära laget, vad är känslan runt teknikåkarna? Ja, det är ju... Nu har de ändå jämfört med Sölden-gänget där så har de ju ändå några fler veckor på sig. De har varit nu i Sverige till exempel och faktiskt kunnat känna, för det är en ganska stor skillnad då på europeisk och nordisk snö. Men ryktrapporterna har varit att det har gått väldigt bra, både i Kobylis. Lite kämpigt just nu faktiskt vid Levi. Mycket snö som kommer. Mycket snö. Mycket snö. Och mörkt. Ja. Och kallt. Ja. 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 Och dålig mat. Ja, men det är ett äventyr. Ja. Vi ser lite olika på läget. Det gör det. Ja. Men vi träffade några av åkarna när vi träffade dem i Pitstall. Det var väl veckan före Sölden egentligen. Mm. Och tog tempen på lite grann och ser egentligen vad de tänker kring säsongen. Berätta lite grann om hur försäsongen har varit. Den har varit, vi hade väldigt bra första läger. Sen har vi haft lite otur med väder och vind. Men vi har ändå, de dagarna vi var uppe i backen har vi gjort ett bra jobb. Så vi har ändå fått ut hyfsat mycket tycker jag. Du hade en lyckad säsong i fjol. Och vad är du framförallt du tar med dig inför den här? Att jag kan mer än vad jag tror. Och att det, gör man bara liksom allt vad man kan så är de inte, det är inte så långt borta de här resultaten man vill åt. Man måste vara väldigt noggrann och göra jobbet och verkligen ge hjärnet. Är det någonting tekniskt eller taktiskt som du förändrar inför år? Ja, jag står väldigt mycket bättre på skidorna. Jag har ändrat min linje lite, eller ganska mycket. Och ja, men åka lite klokare, lite mer energismart. Så jag kan trycka på och driva på mer. Du tävlade ju framförallt i slalomdisciplinen i fjol. Är det fler discipliner som du har i tankarna inför den här? Fokus är slalom. Jag vill köra parallell också och kanske smyger in lite GS. Vi får se. Nej, men den har varit både och. Tycker slalomåkningen har stämt bra, men vi har haft lite otur med vädret. En del inställda dagar och lite, ja, men lite ändå mer tjorvigt än andra år. Men så kan det vara. Det är ju en utomhussport. Så. Men det har varit lite segt. Tålamodet har prövats. Är det någonting du tänker nytt vad gäller fysik eller material eller teknik eller så? Head har ju kommit med en ny pjäxa så det har varit lite spännande att testa det. Sen har jag testat lite skidor men inte så mycket, men mest testat lite pjäxor och sådär. Det har varit lite spännande, men annars så har jag mest försökt att köra på och fortsätta försöka utveckla min teknik. Det är ju varken VM eller OS i år. Hur tänker man då som åkare? Är det något annorlunda eller är det samma gamla vanliga? Nej, men jag ska försöka tänka ganska samma och vara väldigt mycket i nuet och ta varje tävling. Liksom, varje tävling är viktig och att jag inte ser för mycket framåt. Det har funkat för mig. Så jag ska försöka köra på samma bana. Och nu är vi här. Och så ha en plan varje dag. Har du hunnit fundera någonting på lite grann vad du hoppas kunna summera säsongen med senare? Ja, men jag är lite tråkig. Jag sätter inte upp så här supermycket resultatmål. Men självklart så skulle jag vilja ta mig på pallen i slalomcupen. Det är ett stort mål jag har. Om du ser till försäsongen, om du får peka ut en dark horse, en liten joker som du tror kan överraska i vinter, vem säger du då? Ja, men i GS så tror jag på hon Alice Robinson. Alltså helvete vad hon karvar i Soldeo liksom. Men jag har inte sett henne på försäsongen, men jag bara... Så det är ju ändå en liten joker, fast i och för sig tog hon ju pallen sista tävlingen, men hon tror jag kan bli farlig. Slalom... Svårt. Jag har inte sett så jäkla många. Men det är ju en del som är tillbaka, Estelle, Gallhuber, som har varit skadade, så Melanie Miard. Så att det är många duktiga som kommer tillbaka, så det ska bli spännande att se var de står. Det går lite kämpigt. Ja, det går lite kämpigt. Men alltså, inte så bara för mig, utan jag tänker för liksom alla, tror jag, länder och lag. Ja, det känns som att det har inte varit den mest lätt genomförda försäsongen för många lag. Nej, vi har haft ganska otur med...
inställda dagar och tuffa snöförhållanden. Mm. Om du kollar mot säsongen som kommer nu, vilka delar av fjolårssäsongen kan du ta med dig inför den här? Ja, men min avslutning, både på Europacupen och på världscupen. Ja, det var väldigt kul att få, liksom, få lite positiva vibbar med mig inför den här säsongen. Nu i år så har jag, tycker jag själv, att jag haft en rättvis försäsong. Jag har kunnat träna lika mycket som alla andra. Så att, förhoppningsvis ger det resultat, och att allt det jag lagt ner nu fram till lever då, kan vi börja med. Så att det visar sig. Det har gått väldigt bra med slalomen, tycker jag speciellt. Då, så att jag får verkligen hoppas att jag klarar att få ut det sen också. Kommer du att köra 50-50 slalom, storslalom, eller hur ser upplägget ut? Ja, men det är tanken. Nu har jag, det är ingenting som begränsar mig med träning, så att jag kan ju köra på i princip hur mycket som helst just nu, för att jag är hel. Så det är ju målet att komma in i båda någon gång, men slalomen kommer nog ändå ligga, det blir lite mer slalom, för att kalendern med tävlingar och så passar inte riktigt in och köra båda helt fullt ut. Hans och Lisa och Erik, vad är rimliga förhoppningar på teknikgänget? Alltså, när jag hör de intervjuerna, det blir ju som standardintervjuer ofta. En intervju när du får en mix och säger att men det känns bra, det har gått bra. Så här. Men jag tog telefonen igår och ringde runt lite grann och hörde. Och Anna Sven, som jag hörde på henne, är i toppform. Jag skulle säga Krille har åkt jäkligt fort. Andrea var lite avvaktande, men jag tror att Andrea kommer att visa ett gammal äldst när väl tävlingen kommer. Och jag hoppas att de yngre tjejerna på slalomsidan lite grann också, precis som på Storsson, att de visat hur bra de är. För det har varit lite försvarande. Lite så här, Charlotta Sävenberg och de här tjejerna, Emily också, de har potential att vara topp 5 i världscupen. Men jag har fortfarande inte sett en tävling där de verkligen går för det. Så jag skulle vilja säga att nu kör vi för det. Sen kan vi också tillägga att Ylva Stålnacke, som har haft ett problem med en fotskada, nu har börjat åka igen också och röra på sig. Så att hon ska liksom in i det här också. Så att det är ju en härlig konkurrenssituation på damsidan. Vad tänker du kring vem som sticker ut där, eller vad har du hört? Nej, men jag hoppas väl på att Estelle kommer igång lite mer. Alltså, jag tror ju verkligen på Estelle, att hon har mycket bra i sig och skadade förra året. Så att jag hoppas att Estelle kommer in och leverera lite. Mm. Och Erik som har lite, hittar alltid någon annan att lyfta upp sådär, som du har sett på träning. Ja, eller han har tillgång till den här tidsrapporten. Han kollar och gillar att sitta med statistik. Ni kan spekulera. Nej, men det som jag tror också är värt att lyfta är just att i fjol så var det ju, det svenska laget var ju de som hade flest åkare med sig i andra åket flest gånger. Det var ju oftast, jag tror det var 5 eller 6 tillfällen, var det 7 svenska tjejer topp 30. Mm. Och det man får ha i åtanke, även om du säger att de kan vara topp 5 och sådär, så jag menar, många av de här har ju haft skadebekymmer. Alltså jag menar både, om vi tar bara Monne och Ylva, top of mind, som exempel. Ja, och Sara. Det också. Mm. Alltså det är ju åkare som har presterat väldigt bra skidåkning, och framförallt kanske i ganska unga år. Har haft en skadeproblematik, och jag menar, det tar ofta, för de flesta så tar det, Jessica Lindell-Wik är ett perfekt exempel. Det tog nästan, mellan hennes skador så var det liksom 4 år innan hon nådde absolut toppnivå. Så jag tror att de har alla förutsättningar för det, men just det här att mentalt verkligen tro på dig själv tror jag är så oerhört starkt. Det är bara som, jag kommer ihåg när vi pratade om här om året, så här, varför du och Axel Svindal har bevisligen samma fart bitvis när ni kör i Hemsedal. Men varför har han så många världscupvinster och varför har du 0? Och du sa ju skallen. Ja. Så enig. De har absolut förmåga. Men jag tror att de måste själva också få fog att tro på det. Och det tror jag, det är lättare sagt än gjort. Men, får jag säga. Men du har utmanat Hirscher vad gäller alltså head-to-head i slalom. Eller, hur är det? Ja, jag trodde jag hade kört mot Europacup. Det finns några Europacup inomhus i Landgraaf i Holland som jag har vunnit. Som jag tror att han var med på. Men den resultatet finns inte på FIS längre. Nej, men i vår värld så har du slagit honom. Ja, i min värld. Ja. I min låtsasvärld. Så har jag slagit här i slalom någon gång i alla fall. Det är kul att du lyfter det. Det är viktigt att vi får med den bonusinformationen. Men jag skulle vilja tillägga till Erik bara kort också. Jag tror att skulle bara Emil eller Charlotta eller någon av de här sina ta steget och helt plötsligt smälla till med ett resultat, då skulle de andra komma med också för att säga, oh shit, ja, men Charlotta kan, ja, men då kan ju jag också. Men att det blir inte, som en lavin. Men är vi inte där med Anna, tänker jag. Frida var ju för att säga, den äldre generationen och liksom levererade resultat. Och man undrar, vem utav de här underifrån kommer ta nästa steg? Mm. Och efter att ha åkt ur liksom topp 30 så har ju Anna klivit upp på nivå där hon har tagit nästa steg. Bra kompis med Emily.
Sara, alltså hela det gänget som är runt omkring, om hon visar att hon kan och de andra ser att men jag har ju slagit henne på träning. Mm. Jag tror att det var viktigt att det blev någon annan än Frida med tanke på liksom Frida lägger av. Ja, precis. Så tror jag också. Att, där. För nu är det ändå några är precis utanför topp 30-strecket men några också innanför. Mm. Nu tror jag också en så här otroligt, det kan ju svara på säkert, alltså en mental boost att vara bland de här 30 och vet att man är liksom garanterat ett vettigt startnummer i en tävling och så vidare. Och jag menar, många har ju 20, alltså runt mellan 17-25 var väl det vanligaste resultatet. Och jag menar, kan de känna att det blir standard? Och sen tror jag som du säger, alltså kan man peta in någon där topp 15, topp 10, alltså på regelbunden basis, spelar ingen roll vem det är. Men så länge någon är med och liksom pejsar där, för att de har ju... För det är som det italienska landslaget på damsidan som helt plötsligt tog kliv. Men det är ju en grupp polare som åker runt. Och de har ju, när någon har levererat, då har de andra sett att hon klarar av det. Ja. Och så har det blivit den interna liksom, konkurrenssituationen. Storslalom just då. Har ju gjort att de har blivit ett av de bästa landslagen. Så jag tror att det kan vara relativt viktigt. Mm. Det ser inte likadant ut så på här sidan faktiskt. Vi har en André som efter mångt och mycket bestämt sig för att fortsätta. Vi har Krille som vi såg här och Mattias som tävlade i Sölden. Vad tänker ni runt den här säsongen? Är det en brytpunktssäsong för en del? Alltså för André är det ju absolut det. Men hur ser ni på det? Ja, jag kan väl börja. Det som var skönt med när André han annonserade ju att det här är liksom the farewell tour någonstans. Och då tänker man sig ja, kanske att han glider igenom den här och vinkar av. Men jag träffade han i SASFE, eller snarare var bakom kameran på en träning. Och han bränner ur ett åk. Och han är liksom totalt svart i ögonen och verkligen är besviken. Då var det så här, fan vad skönt. Alltså, jag menar, alltså att det verkligen betyder så mycket. För jag menar, hade de flesta av oss, om man hade plockat det där OS-guldet, då är det så här, pff, nu är allt bonus. Men jag tror att han tycker nog det här är jäkligt kul. Alltså, så att jag tror, han säger att de ska ta två världscupsegrar till. Och vissa säger så här, ja men hur ska han lyckas med det med de här killarna i startlistan? Men alltså, ja, alltså när han är som bäst så har han ju en fruktansvärt hög högsta nivå. Så jag tror det kan vara. Det ser så enkelt ut. När han åker som bäst, det ser så jävla lätt ut. Det är det som är... Jag tror att det är superviktigt att han tog det här året till också för framtidens grabbar som Tobias Hedström som nu som kvalar in till Levi. Att vi har en spelare i toppen på världskuppen som man ser. Okej, men det finns en svensk som är där fram. Han har klarat det. Liksom. Då, alltså jag kan också försvinna han. Och så är det Krille Jakobsson som kör fruktansvärt fort och kör ur 97% av sina åk. Då blir det för smalt. Alltså, tron att se att det är möjligt blir en längre väg för de yngre grabbarna som kommer. Tror jag. Så jag tror att det betyder supermycket att André är med och på något sätt visar här är vi, här kan man vara. Liksom. Mm. Det är ju väldigt mycket enklare på andra sätt också. Jag menar, typ som för mig när Kajsa slutade var det helt plötsligt jag som var högst upp där. Då blir ju... Det är ganska skönt att jobba där i bakgrunden just den perioden när det är mycket som händer, det är mycket träning som ska in, det ska bara, man är väldigt utsatt då för att det ska liksom, man är ingenting men man har ändå pressen på sig att nu ska det hända saker. Så att för mig känner jag också så här, det har varit lärorikt på jättemånga plan också men det är ganska skönt då när det ska bara grötas på, jobba stenhårt och ganska skönt att göra det bakom någon stor så här. Men det kan sticka ut hakan däremot. Det är ju att det man inte gud känns med att dra lansar åt åka det här hela tiden, men det är ju att berätta med åker bra. Nej, men alltså till Jakobsen. Ja. Han har ju ändå han är jag vet inte om det är hans 96,8 bodenska arv, men han är ju alltså jag har ju man förstod ju att foten han hade inte var helt bra. Men att han hade den smärtan under alltså nästan två senaste säsongerna har han haft smärta i foten. Mm. Och liksom, han är ju inte gnällt en enda sekund. Inte utåt i alla fall. Alltså, jag tror det säger jag. Vissa använder ju svepsskäl för att alltså, någonstans, jag presterar inte på grund av X eller Y. Men han har ju fan inte gnällt en enda gång. Och jag tror att nu säger jag att han är smärtfri. Och jag tycker att med tanke på hur... Ser det bättre ut på träning tycker du? Eller? Alltså, fruktansvärt mycket bättre. Och framförallt att ta han sig ner. Mm. Det är liksom så här, det funkar till en viss nivå att vara snabb på träning, om du sätter ett av tre och åker, så ja, men han har speeden. Men jag tycker alltså, han är mognare både som person, alltså han har liksom vuxit in i kostymen, också kanske för att han har en sån som André att kunna, han behöver inte vara den som alltid gör. Men om jag, återigen, när man står och tittar, det jag kan sakna med honom är att han åker lite mer taktiskt. Mm. Alltså att han bombar liksom på och tänker man så här, oh, okej, okay, om han kommer ner nu, då kommer han slakta. Ja. Mm. Men det är ju
Det är ungefär som jag brukar garva åt japanerna i Adelboden. Alla fattar ju att det, är liksom, det faller det sista. Liksom. Men de kör någon form av kamikaze-grej. Och alla åker upp på samma ställe. Och då undrar man, vad pratar de upp till varandra? Är det typ satsa ännu mer? För att ingen tar hänsyn till att liksom, det blir annan terräng. Mm. Och likadant kan jag känna med Krille med något. För taktik var liksom så här... Mm. Skidåkning är så himla mycket om taktik. Mm. Alltså det är... Ingen svänger densamma. Alltså det händer grejer, terräng. Alltså allt handlar om... Skulle man kunna köra 100% fullt ös hela vägen, då hade det varit enkelt. Ja, men det kan man ju inte. Ja. Och det är så mycket, alltså det är många åkare som går... Som kanske inte alls är lika bra skidåkare rent tekniskt, bla bla bla. Men... Ja, men de släpper ut på flak. Alltså de har taktiska grejer som alltså, man kan känna så på. Det är så viktigt. Apropå Hirscher, inte bara att han tränar bra och hade talang och vet allt det där. Men när man pratar med honom om liksom, hur han såg ett åk. Mm. Alltså, hur många olika sektorer han delar upp det i. Och verkligen var så att där ska jag verkligen bomba på. Här ska jag vara lite mer takt. Alltså, men det är det som jag ser både Schiffrin och Hirscher är ju att... Alltså du säger att det är så många komponenter, men du har ju teknik, fysik, taktik. Alltså det är så många olika komponenter i alpint. Så att de måste vara så jäkligt allround på alla för att kunna bli så här seriesegare. Och det här är ju, vi vet att Krille har fysiken, vi vet att han har farten. Nu är det ju det sista tredje benet. Får han till taktiken, nu kan han bli riktigt, riktigt bra. Mm. Vi ska alldeles strax tippa toppen i Levi, men först bara, vem vinner den totala världskuppen i år på dam- respektive herrsidan? Ge mig facit. Men ska man avslöja det redan nu, tänkte jag. Ja. Det finns ingen som kommer att hota Mikaela Schifrin och Alexis Pantero kommer att vinna. Mm-hmm. Jag håller med till 100% faktiskt. Ja, det var tråkigt nog. Men här har vi statistiken. Spännande. Ja, precis. Vågade. Men. Ja, sticker nu ut taken. Ja. Alltså jag tänker, det är ju såklart de mest uppenbara förhandsfavoriterna. Mm. Men bara därför då så tänker jag att okej, Schifrin, den kan jag inte vika mig. Alltså det blir för dumt. Då kommer alla bara, vad sa du egentligen? Men nej, men jag säger väl HK då. Henrik Stoffersen och Schifrin plockar hem där. Om jag kastar ut då Mattias Mayer. Älskart. Mm. Jag hoppas innerligt. Jag tycker han körde bra också i Sölden. Jag tror inte han är helt oäven. Det var lite kul. Ja, men kan han hiva hem det? Några störtloppsrace, några CPG-race. Och så, ja, han var 15 tror jag i Sölden. Liksom. Av en sån åkare som inte alls kör så här, överdrivet mycket världskupp. I alla fall i storslalom. Så att, ja, jag hoppas du har rätt. Härligt. Tack för backningen. Ja, det fick ni. Ja. Men när vi ändå är inne och tippar så tar vi och tippar toppen i Levi. Yes, nästa stopp på världskuppen är Levi i Finland. Jag vet inte, när jag var liten, nu ska jag inte säga, jag vet att det finns kopplingar till Boden runt förbundet och sådana saker. Men jag kommer ihåg, när man mönstrade så ville ingen komma till Boden. Det var ju liksom snacket. Åk inte till Boden, så. Men jag känner ju mer och mer så här, jag vill aldrig mer tillbaka till Levi. Men jag förstår, jag tycker det är trevligt. Alltså jag bara var där en gång, jag inte tävlar där, men jag tyckte det var nice. Ja. Varför fel på det? Ja, alltså vi har ju två sidor här. Ja. Vi som gillar skogen och så har vi storstadskillar. Alltså. Ja, jag var på riktigt chockad över Levi. Ja, tufft när det inte finns wifi. Liksom. Ja, täckningen försvann i 10 minuter. Ja. Ja. Inte bara det, vägen dit när jag åker en helt öde väg. Man möter ingen och ingen täckning på mobil. Ja, det var livet, säger vi. Och det är sant, när jag kom genom skogen och hade täckning, då ringde jag hem och sa, jag är okej. Var du okej? Jag har varit borta från världen nu. Så kan det vara. Skitsamma. Det är Levi i Finland som gäller och damer och herrar är på plats, dock inte fartåkarna. Och vi har ju en idé om att vi ska på något sätt försöka tippa olika race och det är du som har upplägget för hur jag ska göra för att vinna den här tävlingen. Det finns ju ett gäng soffexperter. Och nu tänker jag att nu måste vi liksom put them to the test. Ja, du vinkar redan. Men vi kommer ha ett koncept som heter tippa toppen i det här programmet. Då det egentligen handlar om att plocka ut plats 1-5 i respektive race under hela säsongen. Och till en början så ska vi bara ta pulsen lite grann på Lisa och Hans. Det gör mig såklart också. Mm. Men sen så kommer även tittarna kunna vara med och tävla. Och jag kan utlova att det är
väldigt fina priser. Både till en sjukt fina. Både till en slutsegrare men också i veckorna. Men vi kommer att informera mer om detta kort. Men jag tänker att vi kan mjuka upp lite grann här. Mm. Hans kommer ju även vara med nästa vecka. Men för Lisa, det här är liksom... Nu trycker vi in knappen här. Det här är liksom... Ha en chans. Precis. Mm. För det är ju inte nästa vecka men veckan efter. Men vi måste mjuka upp och tänka så här. Vilka kommer egentligen plocka hem där? Mm. Ska vi börja med ditt tips? Mm. Hur ser det ut? Nej, men jag tror ju att Shiffrin vinner såklart. Jag tror att Vlova kliver in på en andra plats. Anna Sven, trea. Det är ju läskigt lika. Gud, jag har kollat bara på min egen. Men sen väljer jag att lägga in Ställ som femma. För jag vill ju ändå gärna hit. Lite hjärta i det tipset. Ja, men det var härligt. Jag hade ingen solklubb på femman. Självklart, istället ska bli femma. Men skulle säga Alice Robinson, då, om folk undrar vart hon är någonstans. Ja, men hon är hemma i Nya Zeeland och rehabbar den här bone bruises. Åker hon slalom? Nej, hon har ju typ 44 någonting i punkter. Så ja. Det är väl storslalom Super G som är hennes absolut bästa disciplin. Men det, hon sagt, hon är 17. Mm. Det kan hända mycket på den. Men ni kanske inte i samma klass just nu i alla fall i slalomdisciplinen. Men henne vågar man inte säga någonting. Absolut inte. Det är bara... Ja. Får man korrigera eller får man liksom... Nej. Ja, vad hade du velat korrigera? Du får ju korrigera. Jag tycker det var tråkigt nu när vi är du måste presentera dig nästa vecka också. Ja. Så du har liksom det här programmet och ett till att göra... Jag skulle ju vilja byta plats på Vlova och Sven Larsson på min lista. För jag tyckte Sanna Sven Larsson lät bra när jag pratade med henne. Mm. Hon lät självsäker. Jag tyckte hon hade bra attityd. Mm. Härligt. Jag tittar och tar in. Mm. Men kommer inte landa sådär. Okay. Skratta lite inombords. Jag skrattar. Jag kan säga att jag asgarvar. Därför att det här känns som att man plockar ganska lätt. Det här var damerna. Herrar tävlar också. Kanske lite mer öppet nu för tiden. Oj! Alltså, det är ganska likt. Mm. Mm. Ja. Kul att du har Marco Schwarz med i toppen. Jag vet inte riktigt hur hans form är dock. Han är tillbaka fullt ut. Det ser snabbt ut. Gör det. Har du tillgången till Österrike också? Jag har kanske inte förbundet, men man har ju sina kontakter. För jag hävdar att det där är nästa stora stjärna. Alltså han som kommer bli deras fixstjärna i österrikisk alpint på teknikstil. Och han har på toppen där, han åkte ju hem från Argentina på grund av ryggont. Mm. Och lite oklart faktiskt var han står. Nu ska jag säga att det inte behöver vara fel, den tippningen. Men en varningsflagg på att Noel kanske inte är 100% riktigt. Och onödigt när du och jag satt på den informationen. Varför säger du det nu för? Och säger det nu och inte dumt. Efter och jäder. Ja. Nej, men den är ju intressant. Jag tänker att vi ska prata om det längre fram under året. Men just det med Shiffrin har ju inte en oproblematisk rygg. Clément Noël har det. Andrea har pratat... Alltså, prata rygg. Mm. Ryggar. Mm. Yeah. Intressant lista där med Myhre på tredje plats. Fäller, där skulle jag nästan vilja ge dig en kram för att du har honom på fjärde plats. Jag älskar honom. Alltså, han har blivit pappa nu också. Mm, jag vet. Mm, så jag kände att han har lite känsla i blodet. Liksom fokus på något annat. Liksom, inte sätter så stor press. Och... Sen är inte han som är den som sätter... Nej. Som tar så mycket med stort allvar, men... Nej, han har ju han liksom. Inställd till livet. han är känns som att skön. Henrik verkar spikad då. Men det, alltså jag skulle ju vilja ta Henrik först. Ja, men jag tror inte det. Jag tror han kommer vara lite... Han kommer vara lite nervig. Han har inte jättebra track record. Nej, det är för att det är så flack där uppe, tänker jag. Han väger lite lätt där. Mm. Noel lite bra. Noel också, sen har han blir livsfarlig. Han vräker sig ut där till 203 lång och säkert 100 pannor. Myhre, vad tippar du Myhre som? Femma. Jag tänker att innan kände jag så här, men jag gör det, jag vill ha med André där. Men jag kände så här, kanske inte. Men sen när jag fick se din tidsrapport och allting du har tillgång till så kände jag att André... Ja, nu känner jag lite orättvisare att ha så på tag till honom. Jag är André, helt plain. André kommer vara med i racet. Alltså om det är så att du är ju välkommen givetvis, kommer hit nästa vecka också. Ja. Då får du gärna göra om din... På några ställen skulle jag göra om det. Alltså ditt tips. Bara för att du säger så kommer jag inte göra det. Är det bra? Härligt. Nästa tävling är alltså i Levi 23 och 24 mars.
November. Och november, härligt. Tack för kaffet där. Ett ställe där det är, åtminstone förra året, var så galet balkat. Det var ju mer is där än en hockeyrink. Sjukaste jag var med. Fotoklass, han har bekänt färg där i fjol. Han sa det att jag kommer inte åka den där backen mer, för han var som en bowlingkula. Det var stökigt. Riktigt iset. Så att... jag vet inte, vi ska nog säkerligen ha en film på det också. De vattnade, vet jag, igår. Och det var... ja, vi ser bilder på det här. Och ni ser att man alltså injicerar då vatten i snön för att det ska frysa på och bli egentligen som en hockeyrink. Och det var, tror jag, 5 långa sekunder. Hans har ju balkat några gånger, så han vet säkert vad 5 sekunder innebär. Ja, men när jag såg det där så tyckte jag att wow, de har ju mycket vatten. Nu har de. De är inte blyg med vattnet där. Brutalize. Det var ju galet. Dels för som inte så svinkallt som det kan vara i Levi. Men det var oerhört roligt att se ledare som kom ner. Bland annat dåvarande ledare i svenska landslaget, Hans-Peter Platter, som inte fick stopp på grejerna utan kanade ju hela sista ner mot mål där. Och slutade någon reklamgrej då som var spännande. Men nu alla åkte. Jag så här, det kan ju inte vara så halt. Så jag gick ut i raceline. Mm. Det var väldigt intressant. Ja, men det är svårt att förstå för någon som inte har sett det. Alltså, det är, för jag gjorde ju OS-sändningarna i Pyeongchang. Och då för att visa folk hur iset är så tog jag ju Foppas griller och gjorde besiktningen på herrarnas slalom på skridskor. Folk bara, va? För det är enda sättet folk kan relatera. Mm. Alltså man kan åka skridskor ner här. Det är häftigt. Ja. Och är då är frågan, är det coolaste att man åker skridskor ner eller att man får låna Foppa skrinker? Ja, det var ju liksom så här. Som har beställt Foppa. Jag bara tänkte, Det var ju lite så här prestige. Alltså, Sverige åkte ur hockeyn så tidigt. Så jag bara, men får låna skridskor, ni ska ändå hem. Liksom, så här. Jag tar hem dem. Tog tillbaka dem. All right, det är ju några som ska göra också för det svenska landslaget. Dam här, det är en jättetrupp på damsidan. Lite mindre på herrsidan. Och hela 9 stycken till start. Full kvota. Man får ju ett antal startplatser utifrån att man har placerat sig tidigare år. Så här har vi alltså damerna. Anna Sven Larsson, Sara Hector, Emelie Wikström, Sävenberg, Estelle Alfan, Magdalena Fjällström, Emelie Henning, Sara Rask och Ylva Stålnacke. Mm. Där har vi det. Och på här sidan då, 3 stycken extra kul då att kunna säga André Myhrer i år. Med tanke på att hur tveksamma var till att fortsätta. Kristoffer Jakobsen känner ni säkert till, men Tobias Hedström dyker upp där, fick sin plats på lite men speciellt sätt får man ändå säga. Det var en uttagning. Kval. Han, Carl Jonsson, Tobias Winningsta och Tobbe då, som gjorde upp honom. Och han var snabbast och fick därmed platsen. Så han kommer världscupdebutera och även Emelie Henning då på damsidan som också hon ska göra världscuppremiär. Så det blir spännande. Vad vet vi om Tobias Hedström? Junior-VM-guld kombination. Väldigt seriös och målmedveten kille. Jag gillar han. Jag känner han personligen så där. Jag tycker han är han har de ingredienser man ska ha för att kunna hålla på med det här länge. Och det är, men alpint är det inte så många som slår igenom som Schifrin och Alice Robinson som 17 då. Så det känns som han har mentaliteten för att kunna gräva djupt länge och jobba hårt liksom. Så många bra förutsättningar på så sätt. Sen är det kanske bästa stället att göra världscuppremiär på. För Levi är alltid bra underlag. Mm. Det är en bra backe som är flack i början. Du tappar inte så mycket tid där. Utan du har en kort brant egentligen där det hela avgörs för. Då. Så att just världscuppremiär är många med högt nummer som tar sig in där. Mm. Roligt också bilden här från Levi att de lyckas hitta en bild där det ändå någon får inte ha sol. Ja, det var ju sån 35 sekunder sol. Ja. Nej, det finns så mycket att prata om Levi. Vi ska inte göra det här. Vi konstaterar att avsnitt 1 av Fjällstugan har kommit till sitt slut. Vi är givetvis tillbaks om en vecka igen. Tusen tack. Du och jag här då. Förhoppningsvis är du tillbaka om du kan släppa lottipsgrejen där. Och du är med på länk från Kobdalis. Ja, det är Kobdalis eller Boden. Står att se helt igen. Så att jag tar pulsen på plats. Härligt. Och meddelar. Ja, tusen tack för idag. Tusen tack för att ni har tittat. Vi ses. Ciao.